Hej, jag heter Johan Falk. Det här är första av några videor där jag pratar om sannolikheter och sånt. Förhoppningsvis kan det vara intressant för dig som läser matte 1a, 1b eller 1c eller något sånt. Eller kanske för någon annan också. Sannolikheter och sånt är intressant i ett antal olika lägen i vardagen. Det klassiska exemplet man brukar ha i skolan är typ chansen att vinna på lotto och sånt där. Man kan räkna på det. Men i verkligheten, när man använder sådana här beräkningar, så är det oftare man har i riskbedömningar, till exempel inom trafiksäkerhet eller sjukvård eller sådär. Man kan lite grann räkna på vilka risker som finns med olika saker, hur man kan minska de riskerna, och då har man möjlighet att se också hur man kan investera pengar bäst och sånt där. Så är det mest nytta av. Flest människor blir glada. I det här avsnittet tänkte jag introducera sannolikheter och prata om det enklaste sättet att beräkna sannolikheter. Man räknar sannolikheter ett steg, och det är samma sannolikhet att varje sak händer. Man har ett antal olika saker som kan hända. Jag tänkte ta ett exempel. Vi tar en kortlek. En kortlek med 52 kort. En kortlek, 52 kort. Kortlek. Det är 52 kort. Inga jokrar, med andra ord. Kort. Och så kan man fråga sig, vad är sannolikheten att man drar ett spaderkort? Om man blandar den här kortleken så tar man ett kort på slump ur den. Och den modellen som, jag kan skriva upp det, vad är sannolikheten för spader? Vad? Nu tänker jag faktiskt göra så här direkt, för det är så jobbigt att skriva på den här plattan jag har. Jag har inte lärt mig det ordentligt. Sannolikhet brukar man ofta skriva P, beteckning P. Och sen skriver någon parentes, säger spader. Vad är sannolikheten för spader betyder här? P betyder alltså sannolikhet. Nu blev jag tvungen att skriva här ändå, men det är lugnt. Jag gör det en gång, sannolikhet, så blir jag glad efter det. Så här brukar man beteckna det inom matematik. P, spader, betyder sannolikheten att man får ett spaderkort. Vi blandar kortlöken och så drar vi ett kort på slump. Då är det lika stor sannolikhet att vi drar ett visst kort, säg spade 3, som att vi drar ruter 7. Alla kort har samma sannolikhet att vi drar, för vi drar dem på slump och korten är likadan, vi kan inte se dem på baksidan eller något sånt. När man ska räkna ut det här, sannolikheten för att få ett spaderkort, så tar man antalet relevanta fall, de som gör att det här blir sant, att vi får ett spaderkort, och delar med alla möjliga utfall, det vill säga alla 52 korten vi har. Och vad får vi av det här då? I vårt fall, i en kortlek, så finns det 13 spaderkort. 13 spaderkort. Och det finns 52 kort totalt att välja mellan. Så sannolikheten att få ett spaderkort är 13 delat med 52. Man skulle kunna säga att det är 13 50 andra delar. Ett bråk så här är egentligen samma sak som division. Vill vi, kan vi förkorta det här om vi ser det som ett bråk. Om vi tar och delar med 13 på båda sidor. Det går faktiskt att göra. Delat med 13. Delat med 13. Och då får vi vad då? 1 i täljaren och 4 i nämnaren. Det kan man säga, sannolikheten att dra ett spaderkort är 1 på 4. Det kan vara värt att skriva det faktiskt. Så brukar man ofta säga det, 1 på 4. 1 på 4. 4. Man kan också, om man vill det, skriva som ett decimaltal bara, 0,25. Det är ganska vanligt med att man anger sannolikheter på det här viset, 0,25 decimalform. Och det är inte alls ovanligt heller att man går över till bråkform och säger att det här är 25%. Okej, så det vanliga, enklaste fallet att räkna på sannolikheter, om det finns ett antal olika utfall och alla har samma sannolikhet, då tar du antalet relevanta utfall, de som du är ute efter, och delar med alla möjliga, så många utfall som det finns. I det här fallet, 13 spaderkort av 52. Samma sak som 13 delat med 52 blir samma sak som 1 delat med 4. Och då kan man säga att det är sannolikheten 1 på 4.
Eller så säger man att sannolikheten är 0,25. Eller så säger man att sannolikheten är 25%. Det blir samma sak. Vi ska ta ett exempel till. Vi tar samma kortlek. Blanda den igen. Lägger in kortet vi drog, vad det nu är för någonting. Och sen så frågar vi oss, vad är sannolikheten att vi drar ett S? Och får vi då? Då kan vi skriva upp den här frågan. Eller så. Vi ska räkna ut sannolikheten för ett S. Och hur många S finns det i en kortlek? Det finns ett S i varje färg. Det finns fyra olika färger, spade, hjärta, klöver ute. Så vi har fyra olika S. Och det finns fortfarande 52 kort totalt. Kan vi faktiskt markera här. Ska vi se. Oops, sorry. 4S. Och vi har 52 kort totalt. Kort totalt. Där. Kan vi säga att det här blir samma sak som vi kan förkorta det delat med 4 på båda sidor faktiskt. Det blir 1 delat med 13. Kan vi se vad det blir? Ta min lilla räknare här uppe. Om man vill skriva det i decimalform så blir det 0,069 ungefär. 0,0769. Kan vi skriva. Ungefär lika med. Jag är ganska noga med lika med tecknet. Och här är inte lika med, så jag tänker skriva ett lika med. 0,0769. Och 0,0769 är samma sak som 7,69%. Och då skulle du kunna säga, vad är sannolikheten för att dra ett S på slump ur en blandad kortlek? Ja, vi kan säga att det är 4 på 52 om vi vill. Vi kan säga att det är 1 på 13. Vi kan säga att det är 0,0769 ungefär. För här har vi gått över till ungefärvärden. 1 delat med 13 bara ungefär det här. Eller så kan vi säga att det är ungefär 7,69%. All right. Det är sannolikheter. Introduktion. Om du har ett antal olika utfall. Varje utfall har samma sannolikhet. Kan vi skriva faktiskt obs. Obs. Varje utfall. Oops. Utfall, alltså det är resultat eller så här, som utfall betyder. Har samma. Nu blir det trångt här. Sannolikhet. Wow, vad fint. Det blir där. Då tar du antal relevanta utfall, de som du är ute efter, och delar med alla möjliga utfall. Har du en tärning och du vill slå en sexa, en vanlig sexsidig tärning, så finns det 6 olika saker du kan slå. Varje utfall har samma sannolikhet. Om du har en schysst tärning, inte en fusktärning. Så slår en sexa har du då ett utfall, där det blir en sexa av 6 möjliga utfall. Så är det 1 på 6 att du slår en sexa med en tärning. Och det kan du räkna om till decimalform eller procent eller vad du känner för. Där. Sannolikhet betecknas ofta P. P och sen parentes det man vill räkna sannolikheten för. Sannolikhet för spader är 25%. Det var det. I nästa avsnititt så ska vi titta på sannolikheten att flera saker händer tillsammans. Vi ses där.